Hej allihopa! Välkomna till Programmering 1 med mig, Josef Nobach. Jag har startat en sån här videoserie där jag tänkte att jag skulle gå igenom och spela in det material som ni behöver förstå i kursen Programmering 1. Min förhoppning är att jag genom att spela in de här videorna kan hjälpa er på vägen att förstå programmering. Och om ni har missat någonting eller känner att ni behöver repetera någonting så ska ni kunna gå till de här videorna och följa mig och kanske på det sättet få en bättre förståelse för programmeringen. Lycka till och välkomna! Hej då!